ni så i samma träd. Finns inget som säger att vi ska dela så sig. Collins! Vi är fastbundna! Ja, ser ni Collins? Om det här är ett trick för att vi ska lära känna varandra bättre så slipper du lösa mig in nu. Nej, det är det inte. Jag har inte gjort något. Det tror jag vad jag vill om. Hallå! Så länge. Vem sa det? Jag tror det var en tant. Jag ser ingen. Tanten! Men gå lägger, sa jag. Ursäkta mig tanten, men det tillhör vanligt jävla hus att det är någon... Hur fan ser det ut egentligen? Collins, det här måste du bara se. Ja, men du pratar med mig. Jag menar det. Hur det här ser ut. Och hyresgästföreningen, de är säkert redan på väg hit. Jag som måste hinna städa klart. Och hur jag ser ut. Ja, om de redan är på väg hit så hinner du inte fixa till hur du ser ut. Det är jag ganska... Jag vill hem nu. Nej, ni stannar här. Men varför det? Ja, men därför. Jag tror bara vi måste smita. Gör något. Ja, jag fixar det. Sluta med det där. Du begriper ju att det funkar inte att maten smiter iväg. Vad ska jag då bjuda hyresgästföreningen på? Va? Då maten. Det går att köpa upp oss. Ja, men det är klart jag ska. Men nej! Nu måste jag bara sätta ner foten där. Jag är nämligen hemlig Collins nu. Jag är bittermannen i din müsli. Jag är könsåret i din stuvning. Jag ser ingen vill äta mig. Argare. Jag är inte tanga som sitter alldeles för hårt. Jag är inte kudden som knölar sig i natten så att du sover dåligt. Hörru, kärring! Det är väl inget fel på det. Rädd och kåt. What? Det håller vi med om allihop. Om varje nia kunde sett mig nu, då skulle gilla. Inget fel på honom, tror du det? Nej, han är väl alldeles utmärkt. Titta här, ryggfilén där. Och så armarna stoppar man bara upp där bak och så kommer man på sprätt. Det kommer smaka. Ja, eller har du någon annan idé? Jag vet inte, jag tänker man kanske delar upp honom lite grann och grillar honom lite lätt en sommar. Ja, men vadå? Det låter väl trevligt? Ja. Men då vill jag ha färska stenar i. Ja, det fixar vi. Ja, men vad trevligt. Ja, här står jag och pratar med så jag är jättestressad. Och ni uppehåller mig, det går ju inte. Vill ni ha någonting att snaska på medan vi väntar kanske? Ja, efter allt det där snacket. Vad bjudas det? Ja, jag vet inte. Jag ska se vad jag kan gå och gräva upp här bak i trädgården. Gräva upp? Det jag tänkte gräva upp och tänker jag man kikar in i skafferiet där mellan kikärten och ananasen och tar fram lite Brago. Men kärringen går allvarligt ut på bakgården och gräver upp. Men man får inte sitta i skafferiet. Det sa alltid mamma. Men Collins, det är för att du alltid ska krypa så jävla långt in hela tiden. Nu pratar ni så där mycket igen. Gillar ni att leka med ejderdyn? Ja! Jo! Jag är jättesugen på ejderdyn. Nej! Fluffy. Nej! Ah! Ombytta roller. Ombytta ejderdyn. Jo! Nej, jo inte! Jo! Jo, det vill vi! Och jag vill vila också! Ja, men den här lever fortfarande, men den är ganska snäll. Men akta för det kan bita. Så ja. Ja, jag måste nog säga att efter den här behandlingen så... Ja, alla fula kärringar jag har suttit i munnen hos så är du rättan topp 3. Men jag sa jag. Ja, men för tusan, jag menar det var slemmen, stylen, stuket, svettet och en riktigt trång jävla attityd. Men sluta! Och levande ejderdyn har jag också. Men då måste jag få säga så här.
Kristoffer och lekkamrat till Agda, så är ni inte speciellt tråkiga ni heller. Men det där säger du bara nu för att jag är så... Nej, det ser väl att hon är lycklig. Det är verkligen... Sluta alltså! Sluta nu, du kan vara! Nej, men ni är... Du är... Nej, ni... Men kan ingen hjälpa mig? Nu är de här! Ser ni till att hålla er i skyddet? Ja, de är ganska många ska ni veta. Och sen är det faktiskt så att ni får vara tysta för det här är filmbesök, ser du. Ser ni till att hålla er i skyddet? Ja, vill ni ha det kvar?